Välkomna till SLU Artdata Bankens 30:e Flora Faunavårdskonferens. Jättekul att vara här på plats och se så pass många här. Jag har lite svårt att säga, men ni vet att ni är, jag vet att ni är där, det hörs. Och det är väldigt kul att ses på riktigt. Vi hade en väldigt bra digital konferens i fjol också, men det här är någonting annat. Så välkomna till denna konferens. Innan jag lämnar ordet till dagens moderator så vill jag bara hälsa välkommen till min chef, Tulef Härd. Tack Mark. Och jag vill också hälsa er välkomna. Mitt namn är alltså Tulef Härd och jag är dekan för fakulteten för natur, resurser och jordbruksvetenskap. Och representerar alltså universitetsledningen här idag. Och vi är ju väldigt stolta över vår artdatabank, måste jag säga. Och vi är väldigt stolta över att få vara värda för det här naturvårdseventet. Fantastiskt att vi kan ses här efter 3 år igen, denna vackra vårdag. Tack. Tack. Tack, och såklart, jag glömde säga vem jag är, typiskt. Jag heter Mark Marisink och jag är chef för SLU Artdatabanken sedan drygt ett år tillbaka. Så det är första gången som jag får stå här och möta er på riktigt så här. Och som sagt, väldigt roligt. Idag har vi en väldigt bra moderator också, som heter Pav Jonsson. Och han är inte bara moderator. Med tanke på dagens tema så kan jag säga att han är nummer 17 på observatörsligan i Artportalen. Det är inte dåligt det. Och för att säga vilka våra deltagare är så kan jag säga att det finns 4 personer här på dagens konferens som faktiskt slår honom på den punkten. Så det är en väldigt bra publik som vi har här idag. Ordet går till dig, Paul. Välkommen. Tack, Mark, för att du underminerar min auktoritet här så här direkt. Ja, jag får erkänna att jag legat på latsidan när det gäller artrapportering, men det är lite roligt. Det här är nog första gången jag får sånt hedersamt uppdrag, och så får jag det på grund av att jag sysslar med det jag tycker är roligast av allt, titta efter arter. Men det är ju jätteroligt, jätteroligt att vara här. Jag heter Paul Jonsson, jag bor i Kalmar numera, jag är från Stockholm från början, biolog, men framförallt en glad amatörbiolog som rapporterar och nyttjar kunskapen som finns på Artportalen väldigt mycket. Ja, om det var mitt meriten att få vara moderator i egenskap av att vara artnörd, så känns det ju också fint att för första gången i sitt liv äntligen få göra någonting som närmar sig rollen av att vara en flygsteward och säga att mittgången här ska ni inte använda, men vid händelse av att lokalen behöver utrymmas så har ni utgångar väl placerade, och ni ska alltid välja den som är närmast er. Det kommer inte falla ner någon sån här från taket, utan ni går direkt till rätt utgång. Samlingsplatsen kallar vi torget. Oavsett var man går ut så är mötesplatsen vid händelse av att vi behöver utrymma lokalen där ute. Och naturligtvis så är det så att de här dörrarna är inte bara nödutgångar, utan det är de gångar ni använder vid varje paus när ni går ut och fikar, minglar, tittar på vad som finns hos utställarna och även sen så småningom när vi ska gå och äta på restaurangen. Så att toaletter, fika, allt ni behöver finns närmast det hela vägen. Ja, det var några av sådana här viktiga saker att säga. Jag tänkte faktiskt göra även er lite varma i kläderna. Och vi börjar med en sån här svår fråga. Vi börjar med dig, Tulef. Vad gör den här dagen viktig, tycker du? Nej, men biologisk mångfald är väldigt viktigt för oss, kan vi säga. Vår fakultet sysslar med produktion och effekten av produktion, livsmedelsproduktion. Och där kommer ju miljöanalysen och den biologiska mångfalden in. Och vi är väldigt glada över att vi är så bra som vi är i ekologi, miljövetenskap, biologisk mångfald, miljöanalys. Så det här är en viktig dag för oss det här. Och rektor brukar vara här och inviga. Tyvärr är hon i Alnarp nu på ett styrelsemöte. Därav att jag är här istället. Mm. Vill du inflika någonting från din horisont, Mark? Kan väl säga att vi som Artdatabanken är ju fullständigt beroende av alla som är med på den här konferensen. Och förhoppningsvis är det en hel del som är beroende av oss också. Så det här är ett väldigt bra ställe att träffas och diskutera. Och just med dagens tema också så tänker jag att då kommer vi förstå varandra ännu bättre och kunna samarbeta ännu bättre för det som Tulef berättade om. Vår överlevnad i slutändan faktiskt. Kloka tankar.
Jag tänker så här också. Det här är ju en väldigt lång dag. Det är oerhört många inspel vi ska hinna med innan dagen är över. Vad hoppas du att alla som både är här rent fysiskt och deltar digitalt ska få med sig hem efter den här dagen? Vad tänker du att, vilken är liksom hjärtegrejen? I alla fall inspiration, tänker jag, att fortsätta jobba med de här jätteviktiga frågorna och hjälpas åt. Och i bästa fall kanske när det kan dyka upp en enstaka snilleblixt att hitta en väldigt bra ny lösning på saker som man har funderat på. Det är just när människor träffas och, som det kan uppstå saker och ting. Sen har vi ju representanter från regeringskansliet här också. Som, de som är här vet ju vad vi sysslar med, men jag hoppas att de får med sig argument också att sprida budskapet ännu bättre i större delen av regeringskansliet. Just för det här nätverket och sånt har vi ganska frikostigt med tid, både lunchen och framförallt vi har en del pauser som är tillräckligt långa för att ni ska hinna träffa några av alla som är här i alla fall. Så det känns ju jättebra tycker jag. Vad mer kan vi säga? Jag tittar på klockan och det är fantastiskt. Vi startar lite sent men vi håller tiden och jag tänker bara informera alla föreläsare att när ni pratar så kommer jag sitta nära här och jag kommer hålla upp en sån här tvåa. Det betyder att det är en minut kvar. Ni förstår vad jag menar. Det brukar vara svårt. Så när, ja, max två minuter kvar så signalerar det. Och lyckas ni inte tajma det så hjälper jag er med det. Vad mer kan vi säga? Jätteviktig grej. En sak som du sa där, Mark, det var ju det här med att det blir ett idéutbyte, att det blir många som sprider och tar med sig idéer. Och ett sätt att sprida idéer och få fram idéer, det är ju faktiskt att ställa kloka frågor eller inleda kloka samtal med varandra. Och ni har ju en alldeles speciell möjlighet att göra det den här gången som några av er är säkert vana vid, andra är mindre vana. Vi kanske kan ta fram en liten bild på en QR-kod här bakom. Så ska vi se. Kommer där? Jo! Ni som har gjort det förut vet vad det här är, men det är ju så att ni via paddor, mobiltelefoner, ni som är med digitalt vid den dator där ni sitter, så kan ni på olika sätt ställa frågor till de som är uppe och talar eller så småningom de som är med i olika paneler. Och det gör ni enklast då genom att ni som är här då, baksidan av ert program, så har ni just de här QR-koderna och eller siffran för att slå in på Mentimeter. Man kan ju också gå in på länken som finns på nätet om man är med digitalt. Så lite olika vägar för att ställa frågor. Och det gör ni ju liksom när frågorna dyker upp. Vi kommer alltså inte ta upp några frågor ur publiken och springa runt med mikrofonen utan det är du, Mark, eller hur? Hur går det till? En Mentimeter-fråga klickar man och vad händer sen? Så hoppas jag att de dyker upp i min dator. Jag kommer att sitta där och kommer att hålla koll på vilka frågor som kommer in. Och efter varje pass så kan vi förhoppningsvis, om du gör ditt jobb, så kan vi ha tid att ställa lite frågor. Och sen har vi lite uppsamlingspass för ytterligare frågor. Och sånt. Så jag håller koll på frågorna som kommer in och försöker sammanfatta dem. Så att vi får ut så mycket som möjligt tillsammans. Så nu vet ni vem ni ska bearbeta om ni inte kommer till tals, eller hur? Ja, men vad roligt. Då säger jag tack så mycket Leif, tack så mycket Mark. Så ska jag introducera första talaren.